Hej alla glada konsertbesökare. Så roligt att se er. Så här många i Floby kyrka. Och välkomna tillbaka ni som har varit här förut på konsert. Nu ska ni få ett alldeles särskilt välkommen utav våra arrangörer här. Och jag lämnar ordet till våran kyrkoherde Stefan Klint här i Floby pastorat. Tack Agne. Vilken glädje att komma i. Så här känns det ju för sig att komma till kyrkan varje söndag. Nej, inte riktigt. Men ibland kan det vara här och nosa. Det är jätteroligt att få vara medarrangör till de här arrangemangen med Floby Lions och Vuxenskolan. Jag är stolt representant för Svenska kyrkan som hälsar er välkomna. Idag är det Jungfru Marie bebådelsedag och vårfrudagen, vårfru våffel, våffeldagen. Jag hoppas att ni har fått någon våffla idag. Det är inte för sent heller än. Och texterna vi har läst idag, de handlar om hur ärkeängeln Gabriel sänds till en kvinna med ett stort budskap. Hon ska få göra någonting väldigt stort. Och jag tycker att det passar vid en dansbandskonsert. Därför ärkeängeln Gabriel lär ha varit en hejare på trumpet, sägs det. Jag vet, i dansbandsvärlden så är det framförallt saxofon som gäller. Men jag säger bara Kurt Hagers. De hade några rätt bra trumpetare där också. Gabriel kanske hade platsat. Och sen Maria, hon som fick möta ängeln. Vad är det hon gör? Jo, hon brister ut i sång. Hade hon levt nu för tiden så hade hon säkert blivit upptäckt. Vem vet, hon kanske hade sjungit i Drifters. Vi är jätteglada att få tänka alla ideella som jobbar för att det här ska bli verklighet. President i Floby Lions, Harry. Ja, välkomna hit. Och det var väl lite trixigare att få någon parkering i år. Det var lite blött i markerna. Men ni är ju uppenbarligen här, så den bilen står väl någonstans. Vi i Lions Floby är ju rejält stolta för att vi kan få genomföra den här konserten igen. Det är, man kan väl säga att det är två syften. Ett är att ni ska få en upplevelse med den här konserten. Och ett är att vi har samlat in medel för att ge vidare till cancerfonden. Och för att kunna genomföra det och få de här pengarna så är det ju ni som sitter där. Det är ju tack vare er sponsorer och ni övriga som har köpt biljetter. Den enda möjligheten för oss att kunna ge pengar vidare till det vi har att göra. Ser du ta lite säkerhet, Agne? Du är bra på det. Du frågade aldrig om det var någon som hade någon gammal PV eller Amazon att sälja. Ni som känner Harry. Men de kan anmäla sig sin till Harry. Hörrni, bara några informationsgrejer som är viktiga. Vi har nödutgångar. Här framme och där framme. I mitten skeppet. Där och där. Och längst ner. Och den vanliga utgången. Och från läktaren den vanliga utgången. Och på varje ställe finns det såna här gulklädda säkerhetsvakter om något skulle hända. Och det får vi hoppas att det inte gör. Men om det skulle vara så, då kan det ju samlas ut på parkeringen. Då säger vi att det är uppsamlingsplatsen rakt ut här. Men det är sån här information som vi tycker är viktigt. När vi är så här många här inne. För att vi har sålt 450 biljetter. Så ni är en del av en stor skara. Toaletter, om det skulle nu vara så att det är. Och så finns det nere från mig sett på höger sida vid ingången till kyrkan. Strax här nere finns en toalett. Och är det sån jättekö då mitt under gudstjänsten? Eller gudstjänsten. Konserten. Så finns det en toalett tvärs över ett rött hus där. Men då hinner ni knappt tillbaka till nästa nummer. Så är det. Jag tror att det var de viktiga sakerna ur säkerhetssynpunkt att säga. Och nu så väntar någonting fint, en konsert. Dansband, en konsert. Och nu lämnar jag ord och ton
över till kapellmästare, vår fenomenale arrangör och kapellmästare Ulf Esborn med orkester, och han kommer också att presentera både sånger och solister. Varsågoda! Hej på er allesammans. Peter Danielsson heter jag. Den största delen av min karriär den har jag haft tillsammans med ett dansband som heter Skytts, som ni har talat om oss. Ja. Och vi ska ta och bjuda på den melodin som Skytts slog igenom med. Det var många år innan jag började. Skytts bildades 63. 10 år senare då fick de den här melodin av Bert Karlsson. Det här kommer att bli en hit, pojka. Och det blev den. Vill ni sjunga med så får ni gärna göra det. Jag tror ni kan refrängen utan till. Annars så finns den i allsångshäftet. Välkomna! Aj, aj, aj. Det bultar och det bankar. Aj, aj, aj. Sen du lämnade mig. Aj, aj, aj. Bara du i mina tankar. Aj, aj, aj. Kan aldrig glömma dig. Vi möttes förra året hos en kompis till mig. Det var ett litet party och jag dansade med dig. Så följde jag dig hem. Jag var lycklig, jag var glad. Då visste jag inte vad jag vet nu idag. Aj, aj, aj. Det bultar och det bankar. Aj, aj, aj. Sen du lämnade mig. Aj, aj, aj. Bara du i mina tankar. Aj, aj, aj. Kan aldrig glömma dig. Du ville bara leka med mig en liten stund. Jag trodde du var min varje timma och var sekund. Jag trodde att vi två betydde allt för varann. Men du var redan gift och hade barn och en man. Kom igen! Aj, aj, aj. Det bultar och det bankar. Aj, aj, aj. Sen du lämnade mig. Aj, aj, aj. Bara du i mina tankar. Aj, aj, aj. Kan aldrig glömma dig. Aj, aj, aj. Kan aldrig glömma dig. Tusen tack. Tack så mycket. Ja, man är ju lite ovan att sjunga den här i såna här sammanhang. Så jag hade faktiskt texten med mig här. För säkert, om man skulle få en blackout. Egentligen borde jag ju kunna den, för jag tror jag nu räknade, jag tror sjungt den 2157 gånger, tror jag det var, de senaste 30 åren. Som sagt, jag kom med i Skytts 1993 och ganska snart så började jag skriva egna låtar. En melodi som vi kom in på Svensktoppen med 1973 och som jag har skrivit ska vi spela för er nu. Den heter En ängel i mitt hus. Jag har en ängel i mitt hus. Hon sover stilla på min arm.
Jag känner hennes hjärteslag, hennes lugna andetag. En ängel i mitt hus, som ett svar på mina böner, sände himlen henne hit. Och när allting som jag saknat finns här när jag har vaknat, en ängel i mitt hus. Jag har en ängel i mitt hus, med en kärlek underbar. Hon blev ljuset i mitt mörker, och hon har lovat stanna kvar. Jag såg ett stjärnfall på min himmel, så kom kärleken till mig. Nu har min önskan slagit in, hon finns här och hon är min. En ängel i mitt hus. Hon finns här och hon är min, en ängel i mitt hus. Tusen tack, tack så mycket. Ja, jag har fått den stora äran att presentera nästa solist. Ni har under många år hört henne som sångerska i Drifters. En stor applåd för Erika Sjöström. Sol och hav, allt som vi har glädje av, kommer snart igen nästa gång det blir sommar. Vikens vågor sveper in, jag är lycklig, du är min. Vi vill bli en sång nästa gång det blir sommar. Allt jag vill ha har du och jag. Vi har kärlek, vårt hus, drömmar om sommarvindens sus. Varma vindar, sol och hav, allt som vi har glädje av, kommer snart igen nästa gång det blir sommar. Vikens vågor sveper in,
Tack snälla ni. Ja, ni kan inte ana vad fantastiskt det är att få komma hit och få göra den här eftermiddagskvällen tillsammans med er och med dessa musiker och körerna i musikens tecken. Det här var en låt som fanns i Drifters repertoar när jag började 1999. Då fick jag äran att ta över sångmikrofonen och tjejen som sjöng innan mig heter Ann-Charlotte Andersson och alla ni känner ju säkert igen Marie Arthurén som var innan och det var hennes låt det här. Jag hade äran att få göra den i Tyskland faktiskt, på tyska. Men nu ska jag fortsätta med en låt som heter Stanna hos mig och det är en låt som jag fick spela in under Drifters tiden. Du ger mig tro på något som kan gro, bli någonting större än gåva vi fått. Och jag har förstått, du är speciell. Ja, jag ser dig ibland, din undrande blick. Du drar dig undan, tror du är rädd att det som vi har ska tas ifrån dig. Och när du viskar ut mitt namn vill jag alltid vara här. Jag lovar, jag vill, du ska stanna, stanna hos mig. För mig är det du, ingen annan, annan än dig. Och när jag ser hur du tvekar, då vill jag inte jag har, för jag lovar att jag vill du ska stanna, stanna hos mig, stanna hos mig. Vi fann en väg där vi började gå, vi gick mot ljuset de dagar som kom, vi fångade dem så nära varann. När du viskar ut mitt namn vill jag alltid vara här. Jag lovar, jag vill du ska stanna, stanna hos mig. För mig är du ingen annan, annan än dig. Och när jag ser hur du tvekar, jag saknar, vill alltid ha dig här. Och jag vill du ska stanna, stanna hos mig. För mig är det du, ingen annan, annan än dig. Och när jag ser hur du tvekar, då vill jag ge dig allt jag har. För jag lovar, jag vill du ska stanna, stanna hos mig, stanna hos mig. Tack snälla ni. Då ska vi släppa fram kören. Det är så roligt att få göra såna här sånger på ett lite annat sätt. Jag har ju också lite förflutet i dansbandsvärlden. Jag spelade med bonusorkester i 15 år. Och sen har jag hoppat in lite grann så jag var med och vickade skydds några gånger. Och Flamingo jag spelat med och Chiquita jag spelat med. Dansbandsvärlden har ju varit som en liten familj nästan. Att man har varit mer kollegor än konkurrenter om man tycker så.
Och det finns väldigt många låtar som folk lever väldigt nära. Man har med sig de här lite enkla, innerliga sångerna. Som är en liten gömd kulturskatt. Och det är väl en av tankarna som finns att man gör en konsert på det sättet. Körerna ni ser här framme är då två kör kan man säga. Den ena är Damsvedens kör som jag jobbar med i Borås. Och det andra är Vice Versa som leds av Ingela som står i körerna en applåd. Häromdagen så fyllde Ingvar Carlsson från Sven Ingvars, gitarristen, när han fyllde 80 år. Och när han fyllde 60 år, då spelade vi faktiskt tillsammans med Sven Ingvars i Helsingborg. Så det är lite roligt. Nu ska vi bjuda på ett knippe med Sven Ingvars låtar. Awesome.
mörkret nu har sjunkit ner, går jag stilla genom rummet. Och många känslor drar i mig, vad ska framtiden ge? För det arvet du ska bära kan bli tungt att ta med sig. Kommer frågor, kommer klander, kommer misstanke om svek. Solen som gick ner ikväll, den ska skina för det kära. Och fågelns frihet ska nog visa väg, och det ska bli mycket ljus och mycket värme. Tro och hopp, det får du med dig. Många tårar, tunga stunder, är jag rädd för att det blir. När solen jagar natten bort, då kryper du in till mig. Jag gömmer alla tunga tankar som fanns där igår. I liv och skratt, du frågar mig om regnet och om solen. Svaren som jag ger dig hade inte jag igår. Solen som gick ner ikväll, den ska skina för det kära. Och fågelns frihet ska nog visa väg, och det ska bli mycket ljus och mycket värme. Tro och hopp, det får du med dig. Många tårar, tunga stunder, är jag rädd för att det blir. Så mycket värme, tro och hopp, det får du med dig. Många tårar, tunga stunder, det är jag rädd för att det blir. Många tårar, tunga stunder, det är jag rädd för att det blir. Tack så mycket. Nu, mina vänner, är det dags att plocka fram allsångshäftet. För nu ska vi bjuda på en av de absolut mest klassiska dansbandslåtarna som finns. Den heter Leende guldbruna ögon. Just dina guldbruna ögon, så blå kan det aldrig mer bli. Blickarna som du mig sände tände något varmt inom mig. Det är något härligt som händer, som fångar och drar mig till dig. Varsågoda! Leende guldbruna ögon har jag förälskat mig i. Just mina guldbruna ögon, så blå kan det aldrig mer bli.
som lockar och leker och som kan få mig att tro. Mjuk så som samhet de smeker, de utstrålar lugn och ger ro. Varsågoda! Leende guldbruna ögon har jag förälskat mig i. Just dina guldbruna ögon, så blå kan det aldrig bli. Vi höjer ett hand! Leende guldbruna ögon har jag förälskat mig i. Just dina guldbruna ögon, så blå kan det aldrig mer bli. Nej, så blå kan det aldrig mer bli. Det var mycket bättre än vikingarna, tycker jag. Jag håller fullständigt med. När nattens mörker falnar och stillar sig till ro, då kryper jag in till dig som så många gånger förr. Jag har en vän att älska och att dela livet med. Från tårar och förtvivlan till att alltid vara glad. Att följa livets lagar var kanske ej så lätt. Man fick glädjas åt det lilla och försöka handla rätt. Men ofta fann jag styrka i att ha en vän som du. När dagen blir för svår, så låt det sista ljuva året bli det bästa i vårt liv. Den lycka som vi känner, låt den stanna livet ut. Och när jag kommer fram till dagen då mitt hjärta slutar slå, då ska du tänka på de stunder som var vackrast i vårt liv. Tårar stängt av silver, så märkt av tidens gång. Men trots att vi förändras finns ändå något kvar som tiden aldrig rår på. Det är känslorna vi har. Så låt det sista ljuva året blir det bästa i vårt liv. Den lycka som vi känner, låt den stanna livet ut. Och när jag kommer fram till dagen då mitt hjärta slutar slå, då ska jag tänka på de stunder som var vackrast i vårt liv. Tack så mycket. Tack så hjärtligt. Ja, jag bjöd ju på Skydds första svensktoppsetta
från 1973. Och vet ni att Skytz och jag, vi har haft 30 låtar på Svensktoppen. Det är väl inte dåligt? Nej. Den senaste var nog tyvärr 2003, så det är några år sedan nu. Men den senaste Svensktoppsettan, den hämtar vi från sommaren 1998. Sommaren och hösten 1998. Den här melodin heter Natten tänder sina ljus. Vi sitter här på vår balkong. Sista båten lägger till. Näktergalen ger sin sång och vinden är märkligt still. Alla har gått hem till sig och kvar finns bara du och jag. Ta din hand och se tillbaks på den här sköna sommardag. Likt en nyutslagen ros öppnar upp din famn. Dagen den har flytt sin kos, jag viskar ditt vackra namn. Det finns ingen annanstans jag skulle vilja vara nu. För här finns ju kärleken och här finns ju du. Natten tänder sina ljus, för stjärna faller ner. Den faller för dig min vän, för oss och för kärleken. Tänder sina ljus, jag blundar och jag ler. Har fått allt jag önskat mig, för jag älskar dig. Livets största ögonblick kan vara precis så här. Glädjas över allt man fick och känna man är kär. Månen riktar allt sitt ljus emot din klara silhuett. Så tack för allt du vill ge och allt fint du gett. Natten tänder sina ljus, stjärna faller ner. Den faller för dig min vän, för oss och för kärleken. Natten tänder sina ljus, jag blundar och jag ler. Har fått allt jag önskat mig, för jag älskar dig. Tänder sina ljus, jag blundar och jag ler. Har fått allt jag önskat mig, för jag älskar dig. Tack så mycket, en Svensktoppsetta med Skytz var det där. Ja. Som jag sa, Skytz bildades 1963. Och då fanns det ett band i Göteborg som redan var de största. Och de här, det här bandet, alla Göteborgsband och nästan alla svenska band såg upp till de här killarna. För de hade den största högtalaranläggningen, de hade den största publiken. Och vad hette de från Göteborg? Flamingo-kvintetten, ja, jajamensan. 1968 då köpte jag en singel, då var jag 10 år. Och det var så finurligt så att det var samma låt på A- och B-sidan. På A-sidan var den på svenska och på B-sidan så var den på engelska. Så de hade samma låt på 10 i topp och på Svensktoppen samtidigt, fast på olika språk. Det är fräckt. Så jobbar man, eller hur?
Nils Sedaka hade skrivit melodin och nu ska vi bjuda på den. Den heter Hon är 16 år idag. För sin nya vår. Nu är hon sötast utav de flickor man vill ha. Hon är 16 år idag. Vad händer nu? Vad ska hon bli? Nu ifrån skolan ska hon vara fri. Sista sommar fylld av frihet och behag. Hon är 16 år idag. När hon var fyllda sex, då var hon pappas flicka. När hon sen blev 12, då inga hjärtan ticka. Nu är hon 16 och det sötaste som finns. Nu ska hon hyllas, dagen förgyllas. Rosorna för henne blomma. Och så blir det kväll. Hon går till sängs. Hon tar godnatt av alla tankarna som trängs. En dag som denna ska hon minnas med behag. Hon är 16 år idag. Idag är det fri. Hon fyller år. Hon är så lycklig för sin nya vår. Nu är hon sötast utav de flickor man vill ha. Yeah.
Ja, medans kören nu går och sätter sig och vilar en stund efter den fantastiskt fina stunden vi fått uppleva, så ska jag be att Harry Hermansson, våran president i Floby Lions, och Lars-Göran Larsson, som är ordförande i Cancerfond Väst, kommer fram här. Nu kommer en högtidlig stund för oss alla, tycker jag, för att vi har ju sagt och utlovat också det att alla samtliga biljettintäkter, allt från både sponsorer och alla andra biljettköpare, hela den summan, den kommer att vi vilja överlämna till Cancerfond Väst. Och ska vi berätta lite om Cancerfond Väst, Lars-Göran? Ja, jag är alltså ordförande i Lions Cancerfond Väst, som är en insamlingsstiftelse som startades av Lions-klubbarna i Västsverige för 12-13 år sedan. Och vårt syfte är att samla in medel så att vi kan stötta vad vi kallar patientnära cancerforskning i Västsverige. För att vara lite allvarlig så i den här glädjens kväll så är det ju faktiskt så som står på programbladet att var tredje svensk, minst var tredje svensk, får en cancerdiagnos någon gång under sin livstid. Men alla drabbas. För det är ju så att säg en anhörig får en cancerdiagnos, och då påverkar det hela familjen. Men det finns hopp tack vare cancerforskningen. Till exempel för, ska vi säga, 30 år sedan var det kanske bara 40% av de som fick en diagnos som överlevde. Idag är den siffran 70%. Och det är mycket tack vare cancerforskning. Bättre diagnostik, bättre behandlingsmetoder. Och det är inte bara det att man överlever, många fler överlever, utan man lever också ett ganska bra liv med god livskvalitet trots att man har haft en cancer. Men cancerforskning kostar pengar, och därför är det ju extra glädjande att få vara här idag och ta emot bidraget från Lions Club i Hoby. Vi har ju vi är ganska små jämfört med den stora cancerfonden. Och det som man är här i Floby har lyckats skrapa ihop utgör ungefär en tiondel av allt vi samlar in under ett år. Så att det är väldigt mycket pengar. Väldigt betydelse för oss. Om fler Lions-klubbar var lika duktiga som Floby, då skulle vi kunna ge ut mycket mer pengar till cancerforskningen. Men vi är stolta ändå över det vi ger ut. Vi har just haft en utlysningsomgång för nya forskningsmedel och håller på att utvärdera dem. Och jag kan bara nämna att vi har fått in 42 ansökningar på nästan 18 miljoner kronor, så att behovet är jättestort. Vi kommer att besluta på vårt nästa styrelsemöte om vem som får pengarna, och sen har vi en utdelning på Sahlgrenska jubileumskliniken den 15 maj. Så ett stort hjärtligt tack till Lions Club Floby, till alla er som har löst biljetter och alla sponsorer, och inte minst musiker och sångare. Hjärtligt tack för det här. Tack för det, Lars-Göran. Det är så också att det fantastiska med den här fonden är också att administrationskostnaderna överstiger aldrig 5%. Det ligger mellan 3-5%. Det är helt fantastiskt för att vara en insamlingsfond. Och det är tack vare ideella krafter. Ja, det är tredje gången av fyra konserter vi kommer att lämna pengar till Cancerfond Väst. Och ja, Harry, ska vi vända på checken idag? Vi har möjlighet att lämna över 120 000. Och varsågod. Och vi kan ju inte nog poängtera att det är ju ni sponsorer och ni som är här som har lyckats med det här. Och det ska vi vara stolta för allihopa. Och vi är glada att kunna få ge det till er.
Tack så mycket. Som sagt var, det var tredje gången, så nu har vi nu, tror jag, i Floby lyckats samla över 360 000 kronor till Cancerfond Väst. Ja, om ni känner er sugna på att skänka ett bidrag i övrigt, så har vi sagt så här. Det brukar vara så vid de här konserterna att vi gör en extra liten insamling. Och ni som undrar vad psalmnumren står för. Jag har inga psalmböcker. Vad ska vi göra då? Det är ett swishnummer för de som vill använda det. Någonting som vi ligger oss också varmt om hjärtat, förutom Cancerfond Väst i Floby Lions, det är Ukraina-hjälpen. Det hemska och eländiga kriget har pågått länge nu och nästan skymts nu mera i dagar av andra elände i världen. Men det är tillräckligt jobbigt och eländigt för alla de människorna som är drabbade i Ukraina. Under julmarknaden samlar vi in pengar till elverk som skickades till Ukraina. Vi vill gärna fortsätta det stödet i någon form. Och ni som känner att ni vill vara med oss i detta får gärna lämna ett bidrag på Swish eller på bössor nere när ni går ut sen. Så ska vi förmedla de pengarna till stöd och hjälp i Ukraina. Det är många som lider, många som fryser, många som inte har mat för dagen eller husrum överhuvudtaget efter all förstörelse och lidande. Men om ni känner för det så är vi tacksamma och tackar för detta och ska försöka att förmedla dem så mycket vi kan. Vi ska också säga att Peter säljer lite skivor här efteråt. Och hälften av den kostnaden har han velat skänka med på det. Till oss i att förmedla från världen. Då köper jag gärna en skiva av Peter. Mona, hon glömde sina hemma. Eller Erika glömde sina hemma. Ja. Det finns en QR-kod där nere också som ni kan använda för er som är riktigt moderna. Så är det. Nu så har vi lite mer på programmet, eller hur? Nu ska Erika sjunga. Ja! Du är min man och jag vet du är så gott du kan.
snälla ni. Det är så roligt att komma hit. Jag har ju lite hemkänsla här, för jag var ju och hoppade in som lite körledare och kyrkomusiker under en period. Sen kom en pandemi och förstörde det lite grann. Men det plus att man har fått lov att göra de här konserterna, för mig är det fjärde gången. Och den här tanken med att göra dansbandslåtar föddes när vi hade lite möte efter förra året. Och då kände jag att det ska vi göra. Och det roliga är att det här har liksom fått lite ringa på vattnet. Så att utifrån den här idén som föddes här i Floby så tog jag med det. Och det står lite grann på det här allsångsbladet på sista sidan. Jag kan ha tips om att då kommer vi göra den här konserten med symfoniorkester i Borås i maj. Och då kommer Johan Stengård att vara med och spela saxofon också. Så det kommer att bli helt fantastiskt. Och under den konserten som då är lite längre än den här, så kommer vi även att hylla den svenska folkparken lite grann med några låtar. Jag tänkte ta en av dem som egentligen är tänkt. Det är den sista låten som Sven Ingvars spelade in med Sven-Erik Magnusson. Och där kan vi som har turnerat under många år känna igen oss lite grann i tankarna. Så många mil, så många år heter den sången. Jag står och ser på vägen hit, på dessa år av skratt och slit, från fredagsfest till lördagsdans och sen någon annanstans. Jag har fått mitt av ros och ris, och det är kanske resans pris, men jag har aldrig velat vara någon mer än bara jag. Så många mil, så många år, från första steg till gamla spår. Men varje kväll i spotlighten känns allting nytt igen. Så många mil, så många år, och se här står jag där jag står, en leende och tåren man här bakom min gitarr. Och jag har sett dig från ung till nu, i gråa stänk men ändå du, några streck i ögonvrån men vackrare ändå. Och allt jag gör, gör jag för dig, du som alltid såg och hörde mig, som alltid visste var jag fanns i kvällens sista dans. Så många mil, så många år, från första steg till gamla spår. Vi har haft våra tvära kast, men ändå höll vi fast. Du var den som alltid såg, en liten blyg och tafatt narr där bakom sin gitarr. Jag står och ser på vägen och ser en mening med allt slit. Jag har ett liv att leva för, och jag älskar det jag gör. Så många bara rusar fram och söker tröst i stoj och glam, och många jagar stjärnors ljus och glömmer sina hus. Så många
från första steg till gamla spår. Men allt som växer till något bra, det får ta den tid det tar. Så många mil, så många år, du måste ge om du vill få. Den lilla scen, en enkel narr där bakom sin gitarr. En leende och tårögd man här bakom min gitarr. Nu ska ni få sjunga med igen. Gråt inga tårar. Nu medan körerna kliver upp på scenen igen så ska jag få berätta att jag ska få sjunga en låt som jag verkligen har i min själ, i hela mitt hjärta. Det är en sång som Carola har spelat in. Jag tror till och med kanske att hon har skrivit den. Vet ni det? Nej, det kanske är Holm. Är det Lasse Holm? Ja, du hade koll. Jättebra. Den ska vi göra tillsammans och det är i alla uppe, nej. Ja, vi ska stämma lite också. Ja, om jag ändå får ta upp en liten historia som jag har fått vara med om just om Carola. Så är det att det finns ju en showgrupp, en musikalgrupp som heter After Dark.
När de skulle ha sin jubileumsshow på Börsen i Stockholm så skulle de göra potpurri på massor av olika artister. Bland annat Carola. Hon ställde inte upp. Men då fick jag låna ut min röst som Carola. Nu ska vi göra den med min röst och på vårat sätt såklart. Men det var en liten parentes där. Och nu är nog körerna klara. Dela en dag med mig. Det är morgon i mitt liv. Nattens silver blir till guld när gryningen är här. Och det är med dig jag vill se dagens ljus. Möta världen utanför. Jag går så långt som vägen når till horisontens rand. Bara jag får känna värmen från din hand. Ännu en dag, ännu en ändlös dag. Vi har en evighet. Vi lever och andas och älskar varann. I en dröm som är sann. Ännu en dag, känner vi dagen blir ett liv. Om vi älskar och förlåter, lär oss att förstå. Och fast natten kommer tror jag vi kan få. Ännu en dag, ännu en ändlös dag. Vi har en evighet. Vi lever och andas och älskar varann. Ett liv består av tårar och skratt. Men jag tror att man kan finna livets skatt när man ser ljuset som föds ur en natt. Ännu en dag, ännu en ändlös dag. Livet är här och nu. Förut att många av de här till synes enkla sångerna ligger väldigt, väldigt nära hjärtat. Och det här vad som gör att en sång är, känns på riktigt. Det är inte så lätt att veta riktigt vad det beror på. Jag skickade faktiskt till Toleis en låt som jag tyckte de kunde spela in. Och då fick jag som svar. Och för övrigt, Toleif i Toleis, han svarade på alla brev under hela res. Tid. Han gjorde det själv. De hade ingen fanklapp utan han skötte allt som själv. Han var helt fantastisk. Men jag skickade en låt och då fick jag till svar att
den berör inte nog. Det får gärna vara banalt, det får gärna vara hjärta och smärta, det får gärna vara nödriv. Men det måste vara på riktigt. Och många av de här låtarna är det. Ännu en dag tycker jag är en fantastisk låt. Det är därför den funkar på dansbanan. Nu ska vi ta en låt som Benny Andersson har gjort. Och det handlar om den sista dansen. Och om man då tänker att den här sista dansen är sista dansen innan han ska ut i kriget, då blir den en lite annan dimension i den sången. Vår sista dans. Det är dags för vår sista låt. Och det är en låt som också är ganska använd faktiskt på dansbanorna från The American Songbook.
No telling where love may appear. Something in my heart keeps saying, my someplace is here. If I had it in my power, I'd arrange for every girl to have your charm. Everybody loves somebody sometimes. And although my dream was overdue, your love made it well worth waiting for someone like you. Your love made it worth waiting for someone like you. Hörrni, jag tror att vi kan nog få någon litet extra nummer här. Men först så tycker jag att vi ska tacka våra fantastiska sångare och musiker. Harry, våra solister, Erika Sjöström och Peter Danielsson. Tack ska ni ha. Våra musiker, kapellmästare Ulf Esborn. Trummer Magnus Hallén. Bas Björn Görell. Och Stefan, han hämtar med blommor. Vi har våran dirigent, Ela Svensson. För hela kören. Och sist men inte minst, våran ljudkille, Daniel Lundin. Och tack alla för att ni kom hit ikväll. Tack ikväll och i eftermiddag och ikväll. Och välkomna tillbaka om vi hittar något roligt igen. Detsamma till er alla som har varit med och medverkat. Fantastisk kväll. Och tack också till våra medarrangörer Floby Pastorat med Stefan i spetsen och Vuxenskolan, ska vi inte förglömma. Tack ska ni ha. Ha en bra kväll och kanske tills vi möts igen.
Det är orkestern som vill ha en liten applåd. Det var jag som skulle komma ihåg att tacka dem att vi har fått vara med på denna kväll, Peter och jag, tillsammans med den här fantastiska orkestern. Och inte nog med det, ja, applåder såklart. Med Ulf Esborn som lagledare. Och så de här som jag har blivit alldeles kär i, körerna. Vice versa var det. Och damm. Jajamän, Svedjan var det, va? Underbart. Riktigt härliga toner med fina kören. Ja, och så vill vi naturligtvis tacka Floby Lions Club att vi fick komma och sjunga för er. Det var fantastiskt roligt och med en sån fantastisk kyrka som det här var. Och att pengarna gick till ett sånt fantastiskt fint ändamål som Lions Cancerfond Väst. Tusen tack för det. Men naturligtvis så tackar vi er fantastiska publik att ni kom hit. Tack så mycket. Vi möts igen. Vi möts igen.